först åket, Sälden, glaciär. Ska bli spännande att se om vi har kanter för att ta oss ner för de här stenhårda pisterna. Här nere i kylskåpet, där har jag legat och tränat i typ 10 års tid. Jag tror att jag kommer ta det lite försiktigare ner den här gången. Sara, häng på. Oj, ser man här. Ja, jag gör debut på världscupen här. Fattar inte vad jag skulle göra, men jag fick reda på igår i världscupfinal, va? Världscuppremiär. Världscuppfinal. Premiär i alla fall, och det är lite darrigt i benen här. Shit. Bara. Stäng av.